Hej och välkomna till dagens video. Idag spelar vi lite Super Mario Simulator. Och idag tror jag att vi ska köra några dagar och tjäna lite pengar och se till så att inte videon blir lika lång som igår. Jag tyckte själv att den blev lite för lång igår. Men först måste vi börja handla lite. Vi behöver ost. Så vi kommer börja med lite shopping. Och som ni ser så har jag byggt upp ut en storage så att nu kan man gå genom dörren. Kan man göra. Se, är det något mer vi behöver ha? Socker. Två. Socker. Två bröd. Potatis har vi tillräckligt. Vi behöver plott. Vetemjöl. Och vi behöver kyckling. Två kyckling. Två kyckling. Så tar vi kaffe. Kyckling känns lite som att man ungefär måste beställa varje dag. Det är så stora lådor så vi får ju bara plats två stycken på en sån där låda. Köper två kycklingar till. Fyra kaffe. Två oljor. Och två smör. Och hyllan här är lite speciellt. Det är något om det är något om jag beställer för mycket eller någonting. Så ställer jag det i hyllan här.
se så du hittar allting. Jag tar bort, där hade vi kaffet. Jag tror att jag beställde lite för mycket kaffe kanske. Nu är kaffet fullt. Så vi får ställa det här på extra hyllan så länge. Och göra. Och så var den på sista. Det här vi. Snör. Och snör. Så. Borde du ha allting. Jag får ha lite koll. Och sen så ska vi sätta priserna. Här har vi en kartong. Vi kastar den så. Där kommer jag kvar på 5,50. Kolla vi bara lite snabbt över. Det är många av grejerna som jag redan är på bra pris. Det är lite mjölk kvar här. Det verkar inte kunna ställa undan. Så. Men som sagt, priser ser ju ganska bra ut på många. Och sedan att jag öppnar så jag kan använda den där dörren. Mjölken tycker vi kan höja till 3 kronor nu. Så. Ska vi kolla. De här ska vi också höja prisen på. Då tar vi 7,50. Så, då öppnar vi affären. Och hoppas att det kommer kunder. Och ni kanske tycker att det är lite tråkigt att kolla. Jag tjänar upp pengar. Men jag behöver in och så jag bygger ut något igen. Eller något sånt där så vill jag få upp till 10 000. 10 000 är pengar. För självklart kommer jag spela lite off-gab. För att få in de pengarna. En dag kanske hinner med 1 eller 2 dagar. Vi får se ungefär hur lång tid det tar per dag. För det verkar som att ni är lite mer stor fan av korta videos och inte så många långa videos.
Så jag ska försöka hålla mig till 20 minuter idag. Så att jag ser om det blir mer visningar då. Det är som att första kunden här kommer. Men som ni kommer ihåg, igår så köpte vi nya grejer. Vi har... Ursäkta, nu är lite trött. Vi har lite potatis och nya flingor. Margarin. Vi har pizza. Och så hoppas att... Vi kan kolla lite på... Vilken vi ska låsa upp sen nya grejer. Jag vet inte vilken som är den bästa. Nya grejerna och öppna. Jag vet att det finns toapapper och sånt. Och nu ser ni när man trycker... Fel. Så ser man att det är fel grej och nu verkar det vara ganska buggigt för det brukar funka med tangentbordet. Men vi provar igen. 0,5. Det funkar lite bättre. Det kanske bara var något lagg eller någonting. Det kanske bara blir att vi kör en dag. Så vi kan kolla vilka grejer vi ska låsa upp härnäst. Jag är lite trött idag. Jag har varit på förmiddagen så jag har varit på öppna förskolan med min yngsta son. Och han tyckte att det var jätteroligt att vara på öppna förskolan. Leka med barn i hans ålder och fika och ha sig. Just nu så ligger han och sover för att han blev jättetrött efter det. Ni får ursäkta att jag gäspar lite i videon. Jag är lite trött. Men jag kan inte lägga mig och sova eftersom att vi snart ska hämta min ena son. För att han slutade lite tidigare idag än hans storebror. Det ser ut som att vi måste beställa mer kyckling. Men det finns ju kyckling här, så varför lägger de inte ut kyckling? Jag vet att den hakar upp sig.
till kyckling. Det kanske blir så att man måste beställa mer kartonger med kyckling. Och behöver... Nu känns det som att vi behöver sätta en lampa här. Det känns lite mörkt. Vad ska ni göra på sista april? Själv ska jag bara vara hemma och slappa och ta det lugnt. Vi ska se om det är någon lampa vi kan flytta över hit så att det blir lite ljusare. Ja. Vi hämtar en lampa härifrån kanske. Det är ganska många lampor här. Vi kanske tar den här. Flytta på den hit. Det blir lite ljusare. Och nu så var det fler som kommer och står i kö här. Så man kanske måste göra en hel sån där ställning för kycklingar. Vi ska avsluta den här dagen och så snart här så ska vi kolla på datorn på vad vi ska låsa upp näst. Kanske lämna lite förslag på typ 1, 2, 3. Så kommer ni att få välja vilken vi ska låsa upp härnäst. Jag skriver upp dem. Nu ser det ut som att dagen har slutat och då ser jag att det var något som inte blev hittat. Det var ju kycklingen. Nu ska vi kolla på datorn lite snabbt. Och jag vet inte om det är att den här snubben har fastnat. Det känns lite som det. Jag får försöka fixa det sen. Då ska vi kolla här. Vilket vi ska låsa upp härnäst. Så tänkte jag att vi skulle avsluta dagen efter det. Då har vi... Den första är på... Den är på 550. Det är ju... Några stycken som är... Samma pris. Men den första är här, det är på 550 och det är juice, dricka och juice och mjölkpaket och dricka. Så nummer ett kommer jag att skriva drickor. Och den andra kommer vi ha städ. Vad ska vi ha för tredje? Då ska vi väl ta de här övriga. Den och den. Så den tredje kommer vara kaka, godis,
flingor, godis och yoghurt. Så det heter godis. Så det vill heta. Så det är de vi kommer att välja på. Och som ni ser, den första kostar 550. Den andra kostar 750. Och den tredje 550. Om det blir lika mellan två stycken så kommer jag självklart köpa båda om vi finner tillräckligt med pengar. Men tack för att ni kollade på dagens video. Jag hoppas ni gillar den. Glöm inte bort att gilla, dela med, prenumerera, kommentera i kommentarsfältet. Och stötta mig. Jag är väldigt tacksam för alla som stöttar mig med min YouTube-kanal. Och för småningom kanske jag kommer starta egen business och göra tröjor och sånt där, och jag kommer börja lite smått och göra ungefär Pokémon-figurer. Men vi ses i nästa video. Kommentera 1, 2, 3 i kommentarsfältet och så väljer vi vad vi ska ha för någon nästa gång vi låser upp. Tack för att ni kollade på dagens video. Tack och hej!